krig. Förbannade krig. Ska jag kunna gå emot krig? Eller ska jag ta ett steg tillbaks? Achilles och grekerna. De är bra. Men jag kan vara bättre. Ska jag vinna liv och mark och bli förtjänt till en vinst? Eller ska jag gå i tragedi med förlust, död och ånger? Ett beslut som är svårt. Andromake! Ja, min kära! Det är ett beslut jag måste ta. Jag funderar på att gå ut i krig med mina män. Nej, Hector! Nej, snälla! Det är ett svårt beslut, Andromake. Men det gäller mellan liv och död, mellan heder och inte heder. Fan dig, Hector! Låt mig laga en omelett i så fall! I såna fall med två ägg i alla fall. Absolut, min kära! Tack. Mot Grekland! Mot Achilles! Mot Grekland! Mot Achilles! Greknas skepp ska brinna! Achilles. Ja? Jag har hört att Hector ska vara på väg hit för att kriga. Jag ska banne mig inte kriga. Det är slut för min död. Vi får väl se.